Här har vi den. Nu ska vi se. Det var länge sedan vi byggde den här, Bertil och jag. Det mesta kan ju vara tråsigt. Växellådan och själva motorn. Japp. Vi får lasta bilen full med verktyg. Vad är det för uppdrag vi ska ut på? Har det med den där eremitens hus att göra? Ja, det får jag berätta om sen. Har vi fått...